Ja. Ja, men visst kan vi väl det. Ikväll? Ja, det passar mig alldeles utmärkt. Ja, då hämtar jag med bilen utanför centralstationen. Men hur ska vi känna igen varandra? Jaså, och den har flor med prickar. Åh, så romantiskt. Och levande ljus och allting. Vi har haft kolossala besvär med ledningarna i den här gamla anrika fastigheten. Jag älskar levande ljus. Men vad är det för musik? Det låter ju som rena begravningen. Har du ingenting mondänare? Ja, jag är rädd för att det är nog mest klassiskt. Ja, men här är ju något. Ja. Skål, fröken Malla. Skål! Smakar ju nästan som champagne. Fröken Malla har förstås andra finare vanor. Det här låter bättre, va? Absolut, fröken Malla. Jag tycker att vi ska säga du. Om vi ska uppleva ett litet äventyr tillsammans. Gustav. Men jag vet inte förstås om jag vill uppleva ett äventyr. Jaså? Och varför inte det då? Har du någonting emot att jag röker? Nej, tvärtom. Tillåt mig att tjänst. Där kanske. Duger jag inte? I allra högsta grad. När jag tänker på en passus i min annons som är rätt viktig för mig. Eventuellt äktenskap. Om tycke uppstår jag. Fast jag vet faktiskt inte om pappa skulle tillåta det. Får jag fråga en sak? Vad gör du där ute på landet när du inte svarar på äktenskapsannonser? Åh, vad det är härligt att vara i storstan. Vad gör jag på landet? Jag har tråkigt. Jag dricker te med pappa och så rider jag förstås. Sådana som vi ska ju alltid sitta på hästryggen av någon anledning. Det är ganska deprimerande. När depressionen går över när du åker till Stockholm och roar dig. Ja? Jag ska inte fåna mig längre. Det är faktiskt första gången. Första gången? Ja. Nej! Inte om du menar så. Jag har ju varit förlovad nästan ett helt år med Patrik. Men nu är han gift och bor på Stora Hagneborg. Jag känner Patriks bror. Vi var dragoner på Svea Livgardet tillsammans. Så du känner honom? Ja, skål. Nu skulle pappa se oss. Ja. Men Gustav, vad gör du med alla gravstenar? Ja, jag säljer dem förstås. Säljer dem? Ja, men en sån med ditt namn på, den kan väl inte vara lättsåld? Byt ditt namn till Raskenstam så får du det för halva priset. Gustav. Det börjar apa sig. Och det här tycker jag om. Gustav, jag visste det. Jag visste det. Ja, med samma. Ja, han har visst startat någon bankirrörelse. Jag frågar inte mig, men han har tillräckligt mycket för att sätta upp en skylt i alla fall. Ja, du kan ju föreställa dig en bankir som inte har råd att betala lysräkningen, va? Nej, jag tänker inte betala. Nej. Jag är svart som ett sotararsel. Ja, där har vi lilla Märta, som är så kåt, ja. Lilla fästmö i Sigtuna som... Ska vi se, vi ska kunna klämma in henne här kanske i första svängen mellan Eskilstuna och Uppsala. Där, ja. Jag vet inte, se nu. Hon kommer till Stockholm ikväll. Men då får vi inte glömma att... Fröken, det är inte så att jag skulle kunna få en egen liten halva.
Nej, jag vågar inte det, snälla fru. Hela stan vimlar ju av spritspioner. Tack i alla fall. Tack. Ja, skål då, lilla Märta. Pojkarna var faktiskt besvikna på dig för att du har lovat dem varsin cykel och då hade de fått vänta på länge. Jo, jag vet, älskling, jag vet. Egentligen är jag Vadå? urarg på dig. Det är jag. Det är det. Ja, men käraste. Vad skrattar du för Nej, nu? men jag ler åt att min lilla fästmö ser så grann ut när hon är så där urarg. Ja? Gustav, Ja. ta bort handen. Vad Du är då? faktiskt skyldig mig 280 kronor plus de 800 som du har belånat min livförsäkring för. Jag vet det. Fast de har jag löst ut nu. Ja. Jo, jag ska betala igen så fort jag kan. Det är bara det att... Hörru du, hur är det med dina pojkar förresten? Ta du den här droppar. Ja, ta du den här droppar. Så. Tack, du är i alla fall omtänksam. Skål med nästa. Åh, Nu kom jag på något. Mm. Gustav, så här. Ifall du följer med mig till Sigtuna imorgon bitti så kan vi köpa cyklarna där. Mm. Ifall du vill, förstås. Det är klart att jag vill det. Det är bara det att... ja, jag undrar, förstår du, om du skulle kunna ge mig ditt förtroende igen. Mm? Och visst. Vadå förtroende menar jag? Ja, jag tänkte så här att... om man skulle kunna belåna din livförsäkring en gång till. Nej. Bara på det belopp som cyklarna kostar, ingenting mer inte. Ja. Men Gustav, se mig in i ögonen och Ja. lägg osten på tallriken. Ja. Titta på mig in i ögonen. Är jag riktigt säker på att jag får tillbaka de pengarna? Och raraste lilla Märta. Ja. Litar inte du på din fästman? Nej. Har jag inte alltid varit ärlig mot dig? Det har du ju. Ja. Gustav! Lyckosten! Märta! Du är min ljuvliga. Gustav! Kom du säkert med mig till Sigtuna imorgon. Ja, det är klart, det är mitt ord, det är mitt ord. En gosse med ratten i varven. Posse. Nu måste jag gå. Nej, du behöver inte borsta för länge. Nej, men behöver inte du gå då? Nej. Om man vattentoalett där borta. Nej, jag ska värma upp sängen. Det är skönt att leva. Måste jag gå förstås? Nej. Jag måste gå! Att pojkarna ska bli glada. Äntligen får de sina cyklar. Ja, det blir nog fint med det. Men du vill kan jag betala för den ena. Nej, du förstår att cyklarna, de vill jag ska vara en present ifrån mig. Tack, Gustav. Vad härligt. Fick några pengar över? Vi fick väl 800 på försäkringen som förra gången. Ja, just det. Hör du, om vi skulle ta och lägga ihop allting som jag skylder dig och så så betalar jag det med 15% ränta nästa vecka. Ja? Det kan jag. Jo då, det kan du visst det. Jag kan inte ta 15% av dig. Jo då. Jag tycker det är alldeles rätt, förstår, för både du och pojkarna får vänta så pass länge så jag tycker att jag ska betala lite extra. Ja, bara inte tycker det blir någon ockerränta. Nej, Du är så söt, Gustav. Du sötaste, gulligaste karln i hela... Åh, herregud, det är han. Vilken hand? Vad ska vi göra? Klä på dig. Men vem är det? Shh. Nej, Vem är det som... du skulle inte förstå någonting i alla fall. Skynda dig nu, annars så gör du mig olycklig. Ja, men vem är det som kommer? Det är Erik. Snälla Märta. Erik, ja, han är lite äldre. Ja. Men han är advokat, så det gör ingenting. Jag är förlovad med honom. Med honom också? Ja. Nej, men snälla Märta, det kan... Snälla Gustav, hjälp mig om du älskar mig. Hjälp mig. Ja. Här. Ska jag gömma mig? Klä på dig fort. Ja, just det. Så måste ju förstå mig också, va? Ja.
Jo, det är klart att Ja, han kan försörja mig och barnen. Det kommer du aldrig kunna göra, det vet vi ju. Ja, just